Ska vi ta en låt som faktiskt är uppkomsten till Studio 22 överhuvudtaget. Den första låten jag gjorde som... Ja. Och sen börjar jag. Välkommen. Nej, jag vill bara tacka bandet för att ni ville komma hit.
Tack. Studio 22. Vad det kommer från vet jag inte. Det får ni inte höra. Nej, det är de två. Det är de två. Det är vi har det. Studio 23 var upptaget. Det här, den här populära scenen är ju så att det är många såna här stora band som väljer att komma hit och framträda och bli jätteglada för. Och de får också ett ganska gediget gage ifrån oss. Det brukar man få kaffe om smörgås eller någonting sånt. Men vi har en burk här nere vid entrén. Vi kan kalla det kollekt eller vad ni vill. Men det går idag. Det splittas idag på två gäng eftersom det kommer efter pausen så har vi andra grabbar som kommer att spela. Tänk på det, lägg dubbelt så mycket pengar i burken idag. Så ska ni tänka på att vi kommer skänka våran del till barncancerfonden. Ja, det är också en viktig bit. Det får ni nog tänka på. Barncancerfonden behöver också pengar. Vi har ju spelningar här ofta på onsdagar.